Vad heter fonden? Det är Handelsbanken Amerika småbolag. Vars huvuddelen är mer stora bolag. Men det intressanta är att även om det skulle bli mer handelspolitisk oro och så, det här är ett segment med bolag som är verksamma mycket i delstater, en eller flera delstater, väldigt hemmamarknadsfokuserat, det är inte så exportberoende. Och sen är ju små bolag i USA väldigt stora bolag om man jämför i svenska mått. Ja, visst är det så. Så man behöver inte vara orolig för att man sitter med jättesmå. Nej, högre risk på det viset. Nej, absolut inte. Det är inte någon sån här pyttelista du är inne på, utan flera är ju S&P 500 bolag. För det är ju en viss andel som är med det stora bolag i S&P 500 index också. Så är det. Men inte de största drakarna i alla fall. Det är ett bra val, tror jag. Ja, vi får se. Vi ska grotta ner oss lite mer i din lista. Jag undrar, Länsförsäkring i Japan? Ja, vi har kört Japan ett tag nu. Det är sencykliskt bett, exportberoende. Den har ju tagit lite stryk från och till nu när det har varit lite oroligt. Då tenderar investerarna att köpa japanska igen. Det gillar de. Lite säker hamn, och det brukar inte börsbolagen gilla så mycket. Det är, ja, det är lite antingen eller. Ja, det blir lite antingen eller. Men då får det i alla fall upp, då ökar igen i värdet, så det är väl någon viss kompensation. Men det är en sencyklisk börs. Lite skillnad mot i Stockholm då, för där känns det som att inte exportbolagen, men industribolagen som exporterar halkar efter lite grann. Trots en svag krona. Trots en jättesvag krona. Ja. Men det är två olika delar av världen. Så det inte ska... Ja, visst är det så. Och Japan är väldigt nära Kina och sådär också. Så det finns ju massor med andra handelsströmmar också. Alltså, asiatiska handelsströmmar och sin växer ju väldigt snabbt och bra. En fond som jag sparar i, som du har med. Mm. Storebrand Global Multifaktor. Just det. Jag brukar kalla den för den smarta fonden. Den är bra. Systematisk inriktning. Den där fonden är ju faktiskt också... Om jag snackar om Handelsbanken, som vi börjar med, bias eller mycket mot medelstora bolag. Den är också mot medelstora bolag. Alltså du hittar inte de här stora globala bolagen som Tencent, Alibaba, Apple, Samsung. De är inte med i fonden. Ändå har fonden levererat väldigt bra. Den tittar på ett antal faktorer som värde, volatilitet, momentum och så. Och lyckas kombinera upp en väldigt bra matematisk kvantitativ modell. Men det jag reagerar på att volatiliteten i fonden är väldigt låg. Eller i alla fall så uppfattar jag den som det. Ja, men den är låg. Den har gått bra. Den har gått betydligt bättre än globalt aktieindex under flera år nu. Levererar ofta bra när det är lite oroligt över tiden. Den gillar vi. Den är billig också, 0,7. Mm. Så det känns som ett bra val. Vad har vi annars då? Är det någon annan fond som du vill lyfta fram? Ja, om man vill ha mer. Det är ny teknik. Den går ju fortfarande som tåget. Swedbank, Robur. Mm. Jag gjorde en sammanfattning nu. Det är ju den fonden som har gått klart bäst då, sista halvåret. Jag har gjort på över 20%. Man har några riktiga raketinnehav. När man tittar lite vad det som har gått bra. Så nu har de ju lagt kassan i bolag som... Ja, eller det ska vara säkra bett, men de har nästan levererat bättre än... Novo Nordisk har ju varit lite där man har valt att lägga delar av kassan då. För att en likvid aktie och så vidare då, som den negativa räntan nu då. Att ett bra bett. Man har ju Paradox Interactive. Har gått närmare 150% i år. Så det finns, man hittar riktigt mycket bra godbitar i den där. De är duktiga. Förvaltarna är duktiga på att hitta bra bolag som överkastar över tiden. Och det är två kloka herrar alltså? Ja, de är jätteduktiga. På nedre delen, eller nedre under, det är ju lite mindre risk. Ju längre ner du kommer på listan hittar du mindre risk. Om du vill ha säkra grejer. Lyfta fram, vi har ju en räntefond. Det är ju Spiltan. Den har gått bra. Den har ju faktiskt gått bra i år. Jag tittade, räntefonderna var ner nu i år. Årsavkastningen ner något jättelitet. Men den ändå levererat bra. Vi har tre stycken blandfonder för den som vill ha... Och då är det Carnegie Strategifond till exempel? Ja. Och då har de en större aktiedel och litet ränteben? Ja, den är väl ungefär 50-50. Även i Swedbank, Robur, Access Mix, som är en indexbaserad bland. Men behöver man räntor egentligen i ett långsiktigt sparande? Ja, men om vi tittar då, bara som exempel då, Sensor, Sveriges Elekt. De är ju väldigt duktiga på och just allokeringen. Där har ju räntebenet har ju bestått väldigt mycket av typ preferensaktier och företagsobligation. Den typen. Och de ger fortfarande bra avkastning? De ger fortfarande bra avkastning. De är väldigt aktiva med att hantera aktiedelen och räntedelen. Jag tycker att en blandfond
hos en förvaltare som är väldigt aktiv med just den delen. Det går att tjäna lite pengar på. För se nu, maj var ingen plus minus månad för Stockholmsbörsen. April var okej. Mars var ju inget dåligt, men är du hyggligt bra på det att göra spelet mellan räntor och aktiedel, och så kan man ju se till att inte gå ner lika mycket som aktiemarknaden dåliga månader. Men det är ändå klart. Lyckas ta bra. Så då, ställer man det mot index eller en indexfond, såklart, då kan de ju ha en edge bara genom att välja bort aktier. Så det, de har väl fått lite oförtjänt dåligt rykte, tycker jag. Men de som är duktiga, så där, det finns ett mervärde.